Hejsan, mitt namn är Mikael Lyrestam och jag började i Blåvitt när jag var 8 år och nu är jag 22 och jag vill bara berätta min resa genom klubben under dessa 14 år. Jag började spela fotboll för en klubb som heter Borås GIF när jag var 6 år gammal och jag började tillsammans med min storebror. Tränade lite med hans lag, han var några år äldre, men det gick ändå. Och sen så började med att min mamma fick jobb i Göteborg och hela familjen flyttade dit och flyttade till ett område som heter Hisingskärra. Och bodde där ett halvår och sen så skulle vi börja i ett fotbollslag, beslutade min storebror då. Och han var liksom helt fascinerad av IFK Göteborg och att det var det laget man skulle spela i om man bodde i Göteborg. Så, och mamma var väldigt envisig om att alla skulle spela i samma lag. Och slutade med att vi åkte till Änglagården då som unga. Och jag kommer ihåg att jag kom en halvtimme, 40 minuter för sent till första träningen. Och hoppade direkt in i spelet. Och det var liksom det var en helt annan grej att gå från en liten klubb där vi sprang runt på vad kan man säga, höga gräs som inte har så varit klippt på ett halvår liksom, och komma till så här konstgräsplan liksom inomhus som man liksom aldrig varit på innan liksom. Så det var en speciell träning, kommer jag ihåg i alla fall. Och efter det så var jag helt såld på att det här var laget i mitt hjärta när jag var liten. Och jag brann, liksom kollade på varje match med ungdomsspelarna i laget, P91-laget. Och vi gick och sålde matchblad och allt möjligt. Så minns jag en speciell match. Jag tror det var år 2002 när IFK Göteborg hade var borta mot Helsingborg och låg under med 2-0 och jag började grina totalt och mamma bara, vad är det som har hänt? Har du slått det eller vad har du gjort? Och då var jag så ledsen att IFK låg så dåligt in i tabellen att de skulle åka ner till Superettan. Men den säsongen räddades av Jonas Henriksson då. I kvalmatchen där mot Västra Frölunda tror jag. Pulver, jag kommer ihåg att jag satt med tvn i köket och satt och käkade maten och var helt liksom inne i matchen. Det var liksom, det löste sig och IFK stannade kvar i Allsvenskan. När jag var 15 år så hade jag en väldigt speciell utveckling. Kroppsmässigt. Jag blev längre och väldigt mycket större, fick muskler och allt möjligt. Och jag blev en annan typ av spelare. Tidigare så har jag var jag en anfallare och offensiv in i mitt fältare. Och plötsligt så började jag gå ner i positioner, neråt och neråt. Och vi var 15 när jag var i Jönköping och så fick jag hoppa in som vänsterback när våran vänsterback hade skadat sig på uppvärmningen och gjorde 2 mål den matchen. Sedan dess så fick jag hoppa in lite på mittbacken och fortsatte där och det gick bra. Min främsta egenskap just då var väl att jag hade spänst och kunde nicka väldigt bra. Så jag fortsatte där och när vi var sen skulle fylla 16 och skulle börja på fotbollsgymnasiet så hade vi Eilert Björkman då som skulle titta på oss någon träning på idelskallen då och då skulle han välja ut 8 stycken, de 8 bästa som han trodde skulle kunna ta steget upp till U-truppen. Och jag var inte inräknad där då. Jag var på reservplats nummer 1. Som jag tyckte var väldigt tråkigt. Att man inte fick chansen att gå till Katrinlunds gymnasiet rent spontant. Sen efter en månad så
så ändrades det. Och det, jag fick en plats då på Katrinlund. Och efter jag hade börjat där så gick det väldigt fort. Kom upp i truppen efter några månader och skrev kontrakt efter lägret i Tyskland med utruppen. Och samma år, i slutet av året, så fick jag A-lagskontrakt som 16-åring då. Skulle precis fylla 17, tror jag. Och det var en väldigt rolig resa och det gick väldigt fort det året. Tror jag utvecklades som mest det året just. Och sedan efter det så året därpå då så fick jag spela mycket B-lagsmatcher och kände mig inte riktigt som en A-lagsspelare så, men det var lite fram och tillbaka. Man fick spela utruppsmatcher och jag räknades, det skulle ta sin tid innan man var redo att spela på Ullevi, tänkte jag, och jag hade inte det i tankarna just då. Jag var mest glad att jag fick tillhöra A-laget, att jag fick vara där, och det kändes riktigt bra. Året därpå så var det väl samma sak under första halvåret då, där det var mycket B-lagsmatcher, mycket fokus på det. Och sen så minns jag att Stefan Rehn hade ett samtal med mig och han sa att jag ska vara redo och vara förberedd för att allting kan hända liksom. Sen just det året så hade väl IFK Göteborg väldigt problem med korsbandsskador och det kom många långtidsskador på framförallt backspelare då, som gjorde att platserna öppnade sig. Och jag minns inför AIK-matchen 2009 att träningen innan så går Bjärsmyr av. Han har lite känningar, jag minns inte om det var baksida lår eller framsida lår. Och jag ser ju detta att han är lite halv, han är inte på 100% liksom. Men jag tänker inte mer på det. Jag blev uttagen till matchen mot AIK. Jag minns att det var jag, Kamal och Mustafa, och vi var väldigt glada liksom att vi fick åka med liksom, atmosfären att vara på Råsunda och gå där och vi var där liksom och på arenan och trixade och liksom tänkte att det var hur häftigt som helst. Vi ville bara, alltså vi hade inga tankar på att vi skulle hoppa in och spela och eller göra någon minut eller så, utan bara liksom vara där och se och lära liksom. Och sen helt plötsligt på uppvärmningen så kommer Jonas Olsson till mig och säger att jag ska hoppa in. Och vips så stiger pulsen upp till 200. Jag fattar inte vad som händer och jag går in i possession-spelet och alla verkar vilja pusha upp mig liksom och få igång mig, men jag liksom stone face och bara är där liksom och försöker inte tänka på det utan att bara hoppa in och göra mitt bästa liksom. Sen efter den matchen slut då så gick det, jag tror vi torskade med 1-0 där då. Men sammanfattningen av matchen så gick det väl hyfsat bra och efter det så hade jag bevisat att jag kunde spela på den nivån. Och det var många som var chockade liksom. Jag fick beröm från alla typer av människor liksom och helt plötsligt så blev man igenkänd när man gick till Bergakungen och skulle gå och se på bio. Och nej, det var en speciell match och det var en vändningen i min karriär tror jag som gick att det gick spikrakt uppåt sen och under det året då att jag fick fortsatt förtroende och få spela på vänsterkanten där då. Jag tror Ragnar Sigurdsson var avstängd i AIK-matchen men han kom tillbaka sen också, men jag fick spela på vänsterkanten och det min hemmapremiär mot Trelleborg också, den gick väldigt bra också. Så det var ett bra fotbollsår för mig där med, där jag fick mitt genombrott om man ska säga det så. Året därpå 2010 då så kände jag på försäsongen att jag var riktigt på gång och på träningen så ville jag utvecklas hela tiden. Jag kände mig riktigt fit och jag kände att jag ville ta det nya steget och vara ännu bättre nästa år. Under föregången året så kändes skitbra under försäsongen och allt möjligt och sen så kommer vi till jag tror det var mot Odense i Vallala där 6 februari 2010 så
kände mig på uppvärmning liksom hur pigg som helst och jättefräsch. Och jag inledde matchen ganska starkt. Jag kommer runt på kanten och slår inlägg. Jag tror jag spelar med Tobias Sana på vänsterkanten. Och det går riktigt bra och sen så är jag uppe och slår ett inlägg och målvakten läser den tror jag och de sätter igång ett anfall på min kant och jag minns att jag springer förbi Tobias Hahn och försöker jaga deras höger kantspelare som kommer lite fri på min sida och sen minns jag bara att fansen, blåvitt fansen skriker ta han och jag satsar allt på en tackling och sen den där jag minns är att det säger klick och jag snurrar runt lite och sen så kan jag inte gå upp. Har jag så ont att jag inte kan gå upp. Och just då så tänker jag inte att det är korsbandsskada utan det var bara mer att jag försökte gå upp liksom och känna på det för det är inte alls ont. Sen kom jag in i omklädningsrummet och känner efter så säger han att det kan vara korsband och då blir man lite så här... lite nojig för att man har liksom man vet vad de andra spelarna går igenom eller gått igenom med korsbandsskada då för det var rätt mycket där en period så det var klart en stor besvikelse i karriären och efter det så var jag ju borta mer eller mindre hela säsongen då och kommer tillbaka i november och känns inte bra. Får göra en ny operation menisken och kommer jag tillbaka 2011 i januari, februari och får ytterligare en fotskada mot Ljungskile. Tejpar, försöker spela på det mot Örebro. Men det känns inte bra och jag fick gå av det med. Så det var två tunga år kan man säga. Där för mig. Med mycket skador och allt möjligt. Just de där åren, 2010, 2011, 2012 var ju inga bra år för IFK Göteborg heller. Med plats nummer 7, placering på de tre senaste åren. Och det var liksom fram och tillbaka med mig under de åren också. Även om jag gjorde några U21-landskamper då och då fick spela och göra A-landslagsdebut så var det aldrig något riktigt kontinuitet i mitt spelande liksom efter en skada så kom en annan och 2012 minns jag att jag hade oerhörda problem med baksida lår också. Och när jag fick den sista gången inför Elfsborg-matchen mot hösten så kände jag liksom kommer det här någonsin kunna vara bra, kommer jag kunna springa max eller måste jag hålla igen hela min karriär liksom. Det var den enda gången jag tvivlat på någon skada liksom, och inte tänkt att det skulle bli bra efter det. 2013 däremot så får jag en försäsong och det går väldigt bra. Jag får spela på högerbacken. Därför som jag minns att Emil Salomonsson hade lite problem med den där sjukdomen och det öppnade sig en plats på högerbacksplatsen då när Ludvig Augustinsson hade blivit värvad också. Så nej, men det gick väldigt bra. Vi höll väldigt bra tajta bak liksom. Det var väldigt organiserat och det var nästan så att ingen ville göra misstag i backlinjen. Det var alltså full fokus på det och försvarslinjen satt jättebra kände jag. Sen så fick väl Ludde en skada där på U21-lägret och Adam Johansson kom tillbaka från MLS vilket gjorde väl att jag fick flyttas till vänsterkanten igen. Vilket jag kände det var inte så kul liksom. Man hade någonting på gång där på högerkanten och det kändes riktigt bra så ville jag verkligen inte flytta till vänsterkanten men gjorde det ändå. Under större delar av min tid i IFK Göteborg så har jag liksom alltid spelat på den positionen som jag gynnar laget bäst. Det alla tränare sagt till mig, både Jonas Olsson och Mikael Stare nu. De vet om, eller de säger till mig att de tror på mig som
som mittback först och främst, men vad som är lagets bästa är att du spelar på den här positionen och vi spelar med de här i mitten. Och det har jag alltid köpt. Det är liksom inte så att jag har sagt att nej, nu vill jag inte spela, utan det har alltid varit så. Och jag kan känna att det här är en anledning till att jag väljer att, eller valde att lämna IFK Göteborg. Det är att komma till en ny miljö och liksom få en fast position och utvecklas på den och komma vidare i min karriär och kanske få lite spets inom min position. Sen om det är högerback eller mittback, det får vi se, men det var nog en av anledningarna till att jag valde att lämna IFK Göteborg då. Och om vi ska gå tillbaka till sommaren 2013 då, så hade jag väl spelat mer eller mindre varje match. Vi hade tagit ett cupguld som var fantastiskt. Det var nästan det roligaste jag varit med om under mitt liv där, och fick vara med och skjuta den där straffen mot Djurgården. Det var helt fantastiskt. Och några månader efteråt så kommer det ett bud från Heerenveen. Och jag minns att jag hade möte med Håkan och vi diskuterade detta lite. Och det var liksom, även om det hade varit ett fint steg för mig att ta, så var det liksom, det var inte rätt läge. Med tanke på att Kjetil Wæhler och Bjärsmyr stod med ungefär en månad, en och en halv månads skador. Så de var inte i närheten av att komma tillbaka. Och där stod vi med mig och Hjalmar Jonsson. De enda två mittbackarna kvar i truppen kan man säga. Och vad hade hänt om jag hade lämnat i det, stadiumet då? Då tror jag det hade varit riktig kris. Både för laget, då hade man fått flytta runt på väldigt många på spelare. Och jag tror vi hade tappat mycket av den kontinuiteten vi sökte inom IFK Göteborg, att spela med samma spelare så ofta som möjligt. Klubbarna har kommit överens och efter det så har vi alltid vetat om att intresset funnits där, men det har väl inte blivit något mer utav det. Jag spelade i alla fall vidare för IFK och spelade som vanligt. Och några veckor efter det så fick jag en baksida lårskada igen, denna gången i vänsterbenet då. Och efter det så tog det en månad innan jag kom tillbaka, och efter jag kom tillbaka där så var det första gången jag kände att jag måste kämpa ännu hårdare för att få spela igen. Det året kände jag att vi hade många, många duktiga spelare på backlinjen. Och vi hade väldigt bra uppsatt. Framförallt på högerbacksidan där med Emil och Adam. Och jag tror när jag var borta så spelade de med Emil höger och Adam vänster. Och det hade fungerat bra. De vann två matcher i rad när jag var frisk. Och det var väl mer att Stara väntade på att de laget skulle förlora då. Och i dagsläget så var det liksom att vi fightade som en guldstrid. Vi ville bara vinna, och det var full fokus på träningen. Och jag tror inte man ändrar på ett vinnande lag direkt. Så de fick fortsätta. Och sen mot Kalmar minns jag, satt jag på bänken också. Och då hade vi sjuk press. Men fick inte in bollen. Och lite orättvist så vi vinner Kalmar den matchen på deras få lägen då. Och matchen därpå så är jag tillbaka i startelva, men känner mig inte helt hundra i form liksom. Jag känner inte att jag var i den formen som de andra kanske hade varit. Men jag fick komma in i startelvan ändå, trots min kondition då. Så spelade jag den matchen mot Djurgården borta, och jag minns att vi är 1-0, men vi är inte riktigt med i matchen. Vi har inte samma flyt som vi haft där under några omgångar, och vi försöker bara liksom kämpa och kriga oss in i matchen, men det gör vi inte, och det blir stora ytor som de
ta vara på. Sen till slut lite tydligt så får de en straff och gör 2-1 liksom. Och då kände man att guldhoppet var lite över där borta. Och det hade räckt med att vi hade kanske kryssat där. Och då hade man tänkt att kanske hoppet lever fortfarande. Men nej, det var tråkigt. Sedan så kändes det som att vi var lite utanför guldstriden, men vi ville inte ge upp och vi hade någon dålig prestation efteråt mot Mjällby, både som lag och individuellt och hos mig då, så det var inte riktigt den avslutning vi hoppas på med det året som vi hade liksom. Vi hade något riktigt bra på gång, så det var tråkigt. Sen kommer vi till slutet av säsongen och försäsongen ska börja igen i december. Och jag tror det var den 3 december, några träningspass som jag hade gjort, och jag får en skada igen i knät då. Lite lurig skada på utöjt ledband på yttre sidan då. Så, och det var min första knäskada sen efter operationerna som jag hade 2010 då. Läkarna sa att det skulle ta mellan 2-4 veckor och sen skulle det vara bra, men det tog aldrig någon, det tog längre tid än så, och fick rehabba lite själv vid sidan av vid IFK-kliniken och ville inte riktigt kommentera någonting i media om att jag var skadad, för jag ville ändå hitta en ny klubb. Och mina rådgivare sagt till mig då, mina dåvarande rådgivare hade sagt till mig att att jag inte ska kommentera någonting i media. Att det inte får komma upp att jag hade fått någon skada eller något sånt där. Att det kan skrämma bort några klubbar. Och vi körde på det. Så jag duckade väl all media som gick. Alla frågor som ställdes. Och jag kände väl att det var det bästa för mig. För jag kände att jag pratar när jag har en klubb färdig. När jag har min framtid säker, då kan jag liksom kommentera saker och ting. Det är främst det som har valt att jag inte har pratat någonting i media eller använt mig av någon social media liksom. Jag kände att det var det jag ville göra. Sen så kunde det skötas på ett annat sätt liksom. Jag minns den 18 december, så en dag innan vi ska avsluta träningen så håller jag tal framför alla i laget, och Håkan Mild var där och allihopa, och säger att jag kommer inte vara där i januari när vi startar upp, och att jag vill tacka för min tid och att det varit kul att få spela i Göteborg och allt vad det innebär. Så säger jag hej då till alla i kansliet senare på efter lunchen, och de önskar mig lycka till och allt möjligt. Men efter det så skrevs det aldrig någonting på IFKs hemsida eller någonting om att jag lämnar. Och då tänkte jag liksom, ska jag gå ut med det själv eller ska det inte gå ut på IFKs hemsida liksom. Så det tyckte jag var lite annorlunda från vad som har skett innan med när spelare brukar lämna klubbar. Men jag tror att hoppet om att IFK ville fortfarande förlänga fanns där hos klubben, både hos Håkan Mild och Martin Kursvelli då. Så jag tror det var det som höll dem tillbaka. Men ja, det hade kunnat skötas på olika sätt liksom, tycker jag. Hoppet fanns ju där mellan hos Håkan då. Sen har det liksom, vi har aldrig pratat om några siffror någon gång. Tror inte det var. Och det kontraktet som lades fram från Håkan var ett kontrakt för att bara bevisa att klubben har erbjudit dig en kontrakt. Vi har rätt till utbildningsbidragspengarna om du skulle hitta en ny klubb i januari. Så vi var aldrig så nära att vi skulle prata siffror just då. Och det är väl det som har
som kanske inte folk har haft någon riktig koll på. Hur jag hade tänkt med att eller vad som fick mig att eller vad jag hade för tankar på att lämna var att jag vill inte lämna mig när mitt kontrakt gick ut från första början. Det var inte tanken. Som klart, som alla andra fotbollsspelare så drömmer alla om att bli, komma ut i Europa och känna på det. Så min första, det jag hade tänkt var att jag trodde att allting skulle ske under sommaren, att båda parterna skulle bli nöjda, att det skulle ske en lösning, men tajmingen var inte där liksom, och vi hade mycket skador och både jag och Håkan vet om att det var inte det som var bäst för laget, att det hade inte kunnat ske. Som sagt, vad hade hänt om en till back hade lämnat? Hur hade IFK Göteborg stått i sin guldstrid då? Vad hade man kunnat titta för lösningar? Det var liksom, det är svårt vid det läget liksom, och jag ser inte att jag är bästa spelaren i backlinjen, men att det är svårt att hitta någon som kommer in i laget och ska lära sig alla grundtaktiken och liksom kan spela på kanske på vänsterbacken om vi behöver det och mittbacken om vi behöver det. Så det var ett svårt läge, och jag och Håkan kände väl att det som var bäst var väl att jag stannade kvar och kör året ut, även om det inte var tanken. Tanken var att vi skulle få en liten ersättning och ja, som sagt att det skulle lösa sig för båda vägarna. Men i under det läget så var det väl fel läge att lämna, med tanke på skadorna som vi hade i truppen, och det var väl ingen riktig ersättare som vi hade kunnat titta på inom truppen och så fort heller. Så sen januari 2014 då lämnade jag IFK, och tränade lite på egen hand tillsammans med två olika specialtränare, en rehab och en fystränare då. Under den tiden så väntade jag bara på besked från mina rådgivare då. Och det kommer upp lite grejer från olika håll, från även andra agenter, men jag väljer liksom att köra med de rådgivare som jag har kört med under ett tag, och väljer att inte ta det som de andra kommer med och erbjuder, och fortsätter köra på. Och sen så kommer väl ett Bolton upp i bilden, och jag skriver på ett litet mandat att jag ska gå dit och tränaren ska få se min fysiska status, och jag ska få se anläggningen och allt möjligt liksom. Och jag var väldigt, jag fick höra att tränaren ville verkligen ha över mig, och jag åker dit och besöker klubben, och första dagen så var tränaren bortrest, och då var det liksom, då fick man fördriva tid och vara i staden Manchester och gå runt lite där. Och sen dagen efter så var alla lediga, och då fick man liksom försöka döda tid där med. Torsdagen minns jag, så fick jag sätta på mig pulsband och springa 7 kilometer, och de fick känna på mitt eller på mina ben och allt möjligt, och det gick bra. Och sen så skulle de då komma till förhandling med IFK Göteborg, men det blev aldrig av, även om mitt kontrakt var redan färdigförhandlat och allting var klart med den biten, så kom de aldrig till något beslut riktigt från Boltons sida. Och jag tyckte det var lite tråkigt, för det kändes så bra liksom, man hade en tränare som verkligen trodde på en, och i hans tänk så var jag en högerback som var
planerad inför nästa säsong. Med tanke på att jag inte var i den fysiska statusen som resterande av spelarna i laget antagligen var. Han ville bygga upp mig och liksom och låta mig ta den tiden det tar och för att sen vara redo till nästa säsong och köra på därifrån. Så det var liksom ett tänk och jag var nöjd med det. Jag tyckte det lät bra liksom. Men som sagt så löste aldrig sig den biten och jag fick helt enkelt åka hem till Göteborg och åkte till min farsa lite och besökte honom i Borås och var där och tränade lite och väntade på lite nya svar och hade lite möten. Hade även möten med Martin Kusvelli och vi pratade igenom vad han tyckte och tänkte och vad han ställde lite frågor. Han undrade lite hur jag tänker och men som sagt, det var aldrig något snack om att han hade velat lägga fram ett kontrakt, utan det var bara han ville kolla lite läget, hur det var med mig och så vi satt oss och diskuterade och han ville höra vad jag tyckte och samtidigt skulle jag höra vad han tyckte och ja, vi pratade och jag sa att ja, det har varit en speciell tid. Det har varit jobbigt såklart i och med att man inte haft någonting klart på så lång tid. Samtidigt har det väl inte funnits något lag som är redo att betala 5 miljoner för en vad ska man säga, en spelare som inte kan gå in och förändra någonting i ett lag just nu med tanke på min fysiska status. Och det är väl det som har varit lite problemet och oturen, att jag får den här lilla skadan i december som jag då fick. Och det var det jag försökte förklara till honom, att det kommer inte komma in något lag liksom som kommer lägga 5 miljoner på bordet, för jag är inte fit för det. Och han förstod det helt. Och det här var ju några dagar innan IFK Göteborg hade accepterat budet från Ålesund då. Så jag sa att jag hade inte riktigt bestämt mig för att välja Ålesunden, för jag behövde tid att tänka igenom allting och men vi diskuterade och han tyckte frågade mig vad jag tyckte om min tid och vad jag tyckte om den tiden som har gått nu de här månaderna på det nya året. Och jag har sagt att det är klart att det var en speciell tid som en fotbollsspelare. Du har tappat dina rutiner, du har inte gått upp varje morgon och käkat frukost med laget liksom. Du har inte kommit in i den där dubbelpassträningen eller allt möjligt liksom, även om jag tränar på vid sidan av och försökte bli frisk liksom helt hundra, så var inte det samma grej riktigt. Och jag berättar lite för honom att under tiden har jag fått höra lite vad folk har tyckt om mig under den här tiden, vad egna fans, folk runt om kring IFK Göteborg, och alla har rätt sina egna åsikter, men i slutändan är det sådana saker som påverkar en spelare också lite, man kan inte blunda för det heller. Det värsta som jag fick höra var nog när min lillebrorsa kommer efter, jag tror det var mot Falkenberg i 21-match, där han är på väg in till omklädningsrummet och blir stoppad av två blåvitt fans som säger: säg till Judas att skriva på kontraktet och komma tillbaka. Det var nog det värsta jag har fått höra. Jag tycker det är tråkigt att min lillebror ska få förmedla det till mig också. Sen är det klart att alla brinner för sin egen klubb och alla vill IFK Göteborgs bästa, så det är så fotbollen fungerar. Jag har också lag som jag älskar, kanske inte till den fulla biten att jag kallar någon Judas, men vi alla brinner för olika saker i livet. Och nej, som sagt, jag berättade det här för Martin och han tyckte att det var tråkigt och samma som jag tyckte. Och men efter det samtalet så
liksom, han fick en bättre bild av vad jag tyckte och tänkte och om tiden som har gått. Och vi fortsatte hålla kontakten där några dagar och ja, sen så beslutade jag mig för att välja Ålesund då, och det var mycket på grund av Jan Jönsson då, tränaren som de har där borta, och han var väldigt övertygad om att få igång mig och att de spelar på det här sättet, att jag kommer passa perfekt in, och han ville att hela tiden boka flyg liksom, att jag skulle komma dit, och han var på mig som en blodigel nästan. Och det var väl en av de stora anledningarna till att jag valde det, och kände att jag vill komma bort liksom, göra en ny grej, behöver en ny miljö. Jag tror det utvecklar en mycket som människa också, att få flytta till ett ställe för fotbollens skull, och det blir, även om norska och svenska ligan är ungefär likadan kvalitetsmässigt, så tror jag ändå det här är ett steg som kan hjälpa en liksom att bli ännu mer proffsigare, i och med att man flyttar för fotbollens skull, och man får komma i en ny miljö, man får anpassa sig efter det, och det var samtidigt ett kontrakt som passade mig bra, och jag körde på det och åkte dit och fick träffa spelarna i laget, och det är väldigt ung trupp. Så det verkade som det var en riktigt skön stämning inom gruppen, och träffade även Daniel Arnefjord, en gammal AIK-are. Han sa att de är väldigt vänliga där, och även om det kanske inte är en storstad som Göteborg, så verkar ändå stämningen skön och att man skulle ändå kunna trivas där. Och det kändes bra. Och jag tror det var det som var bäst för min karriär och utveckling i dagsläget. Och utan att tänka på det mer liksom, så har jag ändå reflekterat så här, att även min tid i IFK Göteborg, vad har jag gjort och vad har jag inte gjort på planen och allt som möjligt liksom. Det är så många som har liksom varit på mig, skrivit på, förlängt kontraktet, allt möjligt. Och det är något positivt. Det börjar alltid med något positivt. Att om folk vill att du ska förlänga, skriva på, det betyder att du har gjort någonting bra. Sen kan det förvandlas till något negativt i andras meningar. Men jag känner bara att det betyder bara att man har gjort någonting bra under den tiden man har varit i IFK Göteborg. Att folk vill att man ska förlänga och stanna kvar. Så det är det som jag tar med mig. Det vill säga att jag ska vara glad över den tiden jag har haft på mig blåvittröjan. Och det ser jag ändå som positivt. Och jag vill bara avsluta allting med att säga att jag är väldigt tacksam för den tiden jag haft i Blåvitt, och för det förtroendet jag har fått från tränarna som har varit i klubben, och liksom alltid fått spela mer eller mindre när jag har varit frisk. Och även om vi alltid nått målet med våra säsonger under de säsongerna jag har spelat, så har jag för det mesta dels positiva minnen från min tid här, och jag hoppas de flesta fans också har det från min tid här och kommer ihåg mig som en bra fotbollsspelare.